slängde ut frågan på Twitter. Nu har ni sista chansen att bestämma vad vi ska prata om. Och ja. Johan Östman, vill ni följa honom på Twitter så är det snabela halvkul. Han skrev kort och gott årets julvärd och hatet. Och vet du vem som är årets julvärd? Ja, det är Gina Dirawi, va? Gina Dirawi. Och varför orsakar något. Vad menar, vad, det? Ja, folk har varit väldigt upprörda över att Gina Dirawi har varit julvärd. Och vad jag har förstått, jag är mer upprörd över att Malena Ernman ska vara köra de här klockorna på nyårsafton. Fast du vet inte om hon kanske gör det jättebra. Men jo, förmodligen, men jag menar sådär, men... Ja, nej, det gör man. Men framförallt, jag menar ja, det, i så fall. Mm. Nej, men alltså, jag har inga problem. Jag kan inte se att det skulle bli annat, allt annat nej. Än toppenbra. Vad är det för problem? Det vet jag inte heller, men jag tycker Loa Falkman ja, fick Loa Falkman. Ju, ja, men Loa Falkman fick ju inte vara med då för att han gör ICA-reklamen. Då var, ja, nej, det här är det inte bra. Det var ju bra. Därför som han Mosesson hoppade av. Det var ju för att han förlorade ju roller på grund av att han var för associerad med ICA. Och då ser man ju också. Publiken, de tänker så här, publiken ser ju bara ICA-Stig liksom. Ja, visst, absolut. Och att Loa Falkman går in och gör det också och kanske blir associerad till den, det är en annan sak. Men, vadå? Jag menar, vad har Malena Ernman gjort då i så fall, kan man säga? Hon har ju väldigt satt sig på olika politiskt och såna här grejer. Ja. Och de ska ju vara opolitliga, höll jag på att säga, opolitiska. Men jag tror att det farliga tror jag väl är att vara kommersiell. För Gina Dirawi, jag tror att en av de anledningarna till att hon är i hetluften är väl för att hon har väl också gjort en hel del politiska uttalanden. Bland annat så har hon tipsat om en bok av Lasse Wilhelmsson som konspirerar mot judar. Och du har uttalanden som är aningen antisemitiska som har kommit från Gina Dirawi. Men sen så kan det också vara så, och jag menar, det skulle kunna vara en utav Men jag måste ta en försvar. Är det inte så att hon har bett om ursäkt för allt det här och sagt, ja, hon har bett om ursäkt. Ja, för det kan ju vara så, hon är ju ung tjejen, va? Vi måste ju veta, hon är 25, någonting sånt där, va? Kent Ekeroth kan ju bli programledare på spåret då. Jag menar, han kan väl be om ursäkt och gå vidare också. Men frågan är om det är så att ursäkten kommer av att man har ändrat åsikter eller om ursäkten kommer av att den har avkrävts personen. Ja, just det. Ja, men sen så, jag tror också naturligtvis så har vi ju det här att du har ju de som är lite granna långt ute på högerkanten, som är kanske lite för långt ute på högerkanten för att det ska vara bekvämt, kanske inte riktigt uppskattar att det är en muslim som sitter där. Det kan ju vara så också. Men därför måste jag ta ställning nu, eftersom jag då är antirasist och därför har skäl att kritisera Gina Dirawi. Men jag är ju också humanist, vilket betyder att jag har anledning att försvara att en muslim dyker upp i rutan på julafton. Så jag måste ju väga de här två mot varandra. Så jag väljer ju faktiskt att 1. Kritisera Gina Dirawi, 2. ta valet av henne som julvärd i försvar. Ja, visst, ja, men det tycker jag inte spelar någon större roll, för jag menar, hon är julvärd, hon är inte kristusvärd, va? Så exakt. Jag kan tänka mig att det är många som tycker att ja, men det här är ju en kristen högtid, och hur kan man ha en muslim då? Nej, det är inte en kristen högtid det här. Det här är jul. Och förr eller senare, nu byter man ju julvärd ganska ofta, förr eller senare så kommer de slänga in en ateist som ska sitta där och vara julvärd också, och då kommer vi applådera även ja, det. Precis. Bra. Nej, men har du något mer att tillägga där? För annars så tror jag att jag tycker att det är ungefär vad som händer i media just nu, att det finns flera röster, både mer och mindre sympatiska, som kritiserar Gina Dirawi. Men sen så har du alltid den andra aspekten av det här, det är ju att unga kvinnor som gör ett avtryck får ju alltid stå ut med näthat och sånt där. Ja, men hon är duktig som tusan, hon är så jävla skärpt så inte klokt alltså. Ja, men hon är ju SVT:s älskling, va? Hon är ju med där och hon ska ju leda Melodifestivalen och sån eget programserie. Hon är ju het, va, så att säga, på alla möjliga sätt.